Ska vi titta vad som händer om vi ska inte lösa ut termen under roten ur? Om vi gör direkt så här, att vi kvadraterar dem. Så vi har x upphöjt till 2, och därmed 2x roten ur 2x minus 1 är lika med fel. Adderar med det sista termen då, 2x minus 1 i kvadrat är lika med 4. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 2x roten ur 2x minus 1, adderar det med roten ur också där. Så har vi 2x minus 1 är lika med 4. Så har vi, om vi tar minus x upphöjt till 2 där, minus 2x, är där med 1. Och vi gör också här, minus x upphöjt till 2, minus 2x, plus 1. Så har vi 2x roten ur 2x minus 1 är lika med 5 minus 2x minus x i kvadrat. Och då har vi kommit här. Och sen om du ska kvadratera den här är 0, den här är 0, den där är 0. Om du ska kvadratera den, därför du måste göra den när du har roten ur, då blir det ännu krångligare. Så lös ut först innan man kan kvadratera. Annars det blir jättekrångligt eller kanske det är nästintill omöjligt att lösa. Den här nu då är samma princip. Man måste anta eller man måste lösa ut eller anta. Till exempel, vi har inte gått igenom x upphöjt till 4. Som vi säger att, men vi har gått igenom upphöjt till 2. Adderar med 10. Nej, det är subtraherar med. Det är inte adderar med. 10x upphöjt till 2. Adderar med 9 är lika med 0. Ser ni att det finns två stycken upphöjt till 2 där? Det går att lösa utan att göra någonting. Stor betydelse av det. Men se till att ni har x upphöjt till 2. Som är inuti upphöjt till 2 till. Inte samma sak som förut att vi har bara x upphöjt till 2. Men den här är också x upphöjt till 4. Så för att det blir lättare så kan man anta a är lika med x upphöjt till 2. Så att a upphöjt till 2 blir det nu minus 10. A, därmed 9 är lika med 0. Jag löser den här med kvadratkomplettering, så har jag minus 9 där, minus 9. Så har jag a upphöjt till 2. Subtraherar vi med 10a. Adderar vi med hälften av den andra termen. Och sen kvadraterar vi det. Så negativ 9. Och sen adderar vi också exakt samma i kvadrat. Om vi har gjort rätt så har vi a minus 5 blir det. Och den här blir det negativ 9, adderar med 25. Så om vi tar roten ur till båda, så har vi a minus 5 är lika med roten ur 16 är positiv negativ 4. Så har vi 1a. Om vi adderar 5 där och adderar 5 där så har vi a är lika med a1 nu då. 5 plus 4 blir det 9. a2 blir det negativ 4 plus 5 är 1. Så att vi har 2a. Om vi a är lika med x upphöjt till 2 så har vi 5, är 9 är lika med x upphöjt till 2. Det vill säga x måste vara positiv negativ 3. En till. A är lika med x upphöjt till 2 så har vi
1 är lika med x upphöjt till 2. Så har vi, tar vi roten ur till båda. Kanske jag måste visa den också. Roten ur till båda. Roten ur till båda där. Så har vi positiv, negativ 1. Så har vi må och 4 stycken värde. X av 1 är lika med 3. X av 2 är lika med negativ 3. X av 3 är lika med 1. X av 4 är lika med negativ 1. Ni kan testa om ni vill. Och 9 upphöjt till 4, 3 upphöjt till 4 är, om x är 3, så har vi 81. Alltså 3 upphöjt till 4 är 81. Minus 90 plus 9. Hoppas jag att det är lika med 0. Om x är lika med negativ 3, så har vi 81 fortfarande. Och sen har vi negativ 3 blir det positiv fortfarande. Så blir det 90 fortfarande plus 9. X är lika med 1 till exempel. Så har vi 1 minus 10. Och därmed 9 är lika med 0. Det blir det då. Och det är samma sak med min. Så minus 1. Så har vi 4 stycken. Alla dessa är rötter eller nollställe.